Inside Degerfors går vidare med lite mattema. Jag får ofta och ganska många frågor om vad en elitidrottare äter. Min favorit är bröd, då i form av proteinbröd som jag bakar själv och som jag tänkte dela med mig av. Det består egentligen av ägg, vi har kvarg, bakpulver, rågmjöl och gransmjöl. Superenkelt, gott och ger jättebra bröd, både ur nyttighetssynpunkt och smak då. Det man behöver är 2 stycken ägg, 2 deciliter kvarg, 1 tesked bakpulver, 1 deciliter rågmjöl och 1 deciliter gransmjöl. Ner med din bunke, gegga runt och klicka ut på en form. In i ugnen på 225 grader i 15-20 minuter. Och här har vi då sen slutresultatet. Lycka till med baket. Hej då!